Hej, nu ska jag visa hur man använder Bean Editor. Och jag ska försöka göra det ganska snabbt. Går in på aneditor.bi. Väljer användarnamn. Så klickar du dig vidare till administrationsgränssnittet, skriver in användarnamn och lösenord. Trycker längst upp till höger för en ny tidning. Zoomar ut med de inbyggda knapparna i browsern, kringla minus eller kontroll minus. Och sen så kopierar jag URL:er på blogginlägg som jag vill ha i min tidning. Med hjälp av den här URL-knappen här så kommer den in i en ruta där och sen kan jag dela av. Så. Kan man även flytta runt så här. Ändra kolumners bredd. Och än så länge fungerar det bara med Blogspot och WordPress och inlägg och bilder. Men man kan ju lägga in allting, vad som helst, via HTML. Så här har vi en tom ruta nu längst upp och då trycker jag på HTML-knappen. Då gör jag en rubrik nu bara, med hjälp av det.
passa in innehåll så här. Och när den är klar så trycker man på publish. Och då är tidningen publicerad på sådär. Så finns det en permalänk längst upp till höger till just den här. Just den här tidningen. Så där ser det ut.